Nu i TV, Lills rosade show från börsen. Läs om den i veckans nummer av Röster i Radio TV. Skandalen om djurmaten. Röster var med vid avslöjandet. Nu kommer Heimat, ett epos över vårt århundrade. Läs om den väldiga släktkrönikan. Nya tv-serier med deckare, doktorer och rymdmän. Allt finns i Röster i Radio TV. Och så hemliga Anes ukuleleskola förstås. Följ med från början. Det är faktiskt lättare än du tror. För nästa program så har vi en liten rättelse. Anslagstavlan, den var ju tvungen att utgå idag ikväll här på grund av tidsbrist. Och vi ska alltså sända den imorgon igen. Och tiden är 18.10, inte 17.55 som jag sa tidigare. Utan anslagstavlan är imorgon, alltså klockan 18.10. Och nu åter till kvällens program och till musiktåget.